Tänd ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet. Ingen jävla remix. Men det blir ljusare igen. I'll go big. I go away with Axbom. No, I go away. No, fuck you, I go away with Axbom. You go mid. You go mid. No, I don't play me. Yes, you need go mid. You be mid with me. Yes, go be with Yasmin. Yes, you play mid. Okay. Oh, yes. Yes! It's A. Oh my god. Z, bro. Men fan, jag visste det att... Cowboy. I say 3A. Åh, herregud. Okej. Listen. Gott folk, välkommen till en ny video. Idag kör vi en competitive match på Cash med Jasmin och Axbom. Och vi har två styckna ryssar. Nej, finne. Är båda från Finland? Nej, en är från Finland. Okej, men vi säger två ryssar från Finland. Liksom. Ja. Det kan vara rank-up game till den globala liten. Och jag har ju rankat global för typ en vecka sedan. Men jag de-ranka. Och sen rankar upp till globalen. Och sen de-ranka igen. Så nu är vi supreme. Åh, du skrämmer skiten. Perek! Fuck! Och vänt rum. Sight nu, vänt. En event room. Vad fan är han? Vad fan? Vad bomben? Vad gör han? Oh! Oj, ja, vad fan var det där för något? Vad gjorde de? Vad är detta för jävla plant? jag har aldrig sett den här. Ni får inte glömma att lägga en tumme upp. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte gör det redan. För det vore fett jävla king. Fett lägge och fett god jul som ni ser i mitt namn. Nu har vi ett lika, vi är inne i matchen. Jag vill bara varna er, det kan bli global rank up. Så håll i hatten helt. Okej, det var jättecringe. Nej men... Oj, en till. One track. Du, good. Jag har det. Oj. Retreat! Bra! Fan vad snyggt. MVP till Samuel Veto. Fan nice. Får man påpeka igen, som jag säger i alla mina videos. Jag har inte spelat något CS idag. Jag har inte rört spelet. Jag går all in. Rätt in på en competitive match. På kackelackan helt enkelt. Och kackelackan, det är Cash. Det är så här förkortning. Rolig. Vad gör han där? Vad fan, dansar han eller? Ja, jag såg lite så här i ögonfrån såhär. Ja. YOLO! Oj, jävlar. Nej, han måste där. Oj, snyggt. Jag är på mission med fan. Boostat, dyr. Ja, där. Och så får han Perrik, alltså fucking Perrik, han ska dö alltså. Jävla, fuck you Perrik. Vi kör han. Vad mer kan man säga? Välkomna. Nej, men det har jag sagt 1000 gånger. Nu kör vi. Kommer han highway eller? Oh my god! Ja, en amen. Jag har den. Låt mig ta sista. Now. Där, ja, AK via 4-1. Det går så jävla bra, King Ring. Alltså, när de var på pistolen, det kändes som att de var så här skitbra och skulle vinna med typ 16-0. No. Men, nu har vi 4-1. Jag ska inte säga att vi har vunnit. Eller, vi har vunnit. Oj. En vin. En T-spawn. Så där, ja, vi har 5-1 boys och det är så jävla fint, vi gör det så fint. Vänta, när var det senaste jag spelade in på Cash? Jätte, det är typ i sommar. Nej, ja det va? Ja, det är bara en mirage hela tiden, det är så här. Det var länge sedan. Ja, varierar ingenting. Alltså. Och det var fan det alltså. Nej, med lunkan var det för fan. Jag har blivit sellout som Ludde, hihi. Och. Lolo med dumma huvudet. Kart, de är dumma. Nej. Close door, one sight now. Oh. En till. Ja. Fan vad snyggt! MacFamily levererar. Ja. Just det, vi har så här hashtag MacFamily i vårt... Nej, det är bara... Vänta, va? Var det inte hashtag? Nej, det är Discord. Ja, vi har MacFamily i vårt namn. Om ni undrar vad det är för något, det står för Donken, alltså själva Mac. Men, vad det kommer, MacFamily, det är en liten storytime man kan dra på det någon gång. Ja, men det är lång historia, men det hände i Jönköping, vid DreamHack. Så, mer än så... Kan jag tyvärr inte avslöja. Nej. Åh, du såg inte det va? Okej, bra, ingen såg det. One door. Eller jo, YouTube såg det, fuck. Kolla, du vet, en var utanför, en var i T-spot. Nice. Vi släpper. Vet du hur rädd jag blev eller? Ja, om ni inte har hashtag godjul i ert namn på Steam, sätt det i ert namn. Hashtag godjul. Det är den sjukaste trenden jag har varit med om inom CS svenska community. Alltså, det är över 6000 pers som har hashtag godjul i sitt namn. Varenda en som jag ser har hashtag godjul i sitt namn. Jag blir så jävla glad. Jag blir så otroligt glad. Ni fattar inte. Ni gör min dag alltså. Åh nej Anton, jag dör. White box mitt. Åh jag dör. Hej då, god jul. I de där lägena säger man god jul. Fattar ni? Ni fattar ni vad god jul är, okej? Bra Anton. Alltså ni får carrya mig, okej? Nice. Bra! Vänta, vad fan är du för vapen?
Negev. Fan vad kul. Bra. Oh, jävlar, det blir låga, låga. Han är låga, låga. Nej, men vad dåligt då mig. Alltså sånt där ska jag. Sånt där ska jag. Fan vad dåligt. Jag klipper bort det. Ja. Oj, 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 vad jag har lite tur. Hörs, Anton, Anton, såg du, eller, kolla den i videon. Vi har med det där med Ace. Ja, jag såg den, det var sjukt. Ja, jag kollade den sen. Men han snodde ju mitt klipp. Fan, har han frågat mig? Nej. Jag tänkte, vi flaggan. Vi flaggan som barnprogram. Ja. Ändå. Ändå. Men... Herregud. Underwent, eller vad sa han? Boys, boys, akta för den här snubben. Chibbe, Chibibi eller vad fan heter den? Han träffar med autosnacken. Åh, fan vad fint. Okej, okay, vi måste göra en challenge. Man måste zusa någon detta gamet. Ja, okej. Jag är på. Jag gillar inte sånt. Jag gillar inte sånt. Vad gillar du då, Anton? Ja, men. Oj. Oj. Nej! Men nu är han ju här inne, hallå. Ja, men, nej, nu får jag fan lägga av, alltså. Nu spelar jag som en fucking kratta, alltså. Ja, men oj, din gör det så fint. Berek, can you sing something to me, please? In Russia. Joka, Berek. No, Modaki. Why, man? Kom nu. Hey! Kom nu. 1B. Jag har gjort mitt. One highway. Way! Målet var knivan. Nice! Hey. Bra lirat. Fan vad nice. Last round. Oj. Can you drop something? Vad fan var det här för något? Last round. I've sagt nothing på hela grejen. Oh, thank you. What did you say, bro? Jag fick fan drömma. What did you say? Last round. Ja, vilken jävla givet. Ja, fuck. Fight! Den är smoken, Good. Oh my god. Sorry, bro. Kan han bara, vad är grejen nu då? Jag kommer inte. Bra! Fin halva, boys. Ja, men halvan då, men ska utvärdera den. Den är helt okej. 12-2-6 går jag. Det är rätt bra. För att inte ha lärt någonting. Ni kan jättegärna kommentera i kommentarsfältet. Vad ska de kommentera något? Det är något såhär nice. Ja, du. One highway. Akta highway. En fight. Jag vet att jag har bomb, men jag... Men nej, vad dåligt. Alla missar honom, ja. Nu håller du i mig, hörru. Let's have it. Daja! Jag får inte MP, det är astaskigt. Alltså vi är 14-12, det är... Eller 14-12, vad säger jag? 14-2, det är utklassning här. Det är jävligt utklassning. Och jag vet vad jag ska skriva. Kommentera ett bra rim. Eller nej, det kanske är jobbigt som fan. Hej, jag är Sverige. Om ni vill skriva ett bra rim, kommentera i kommentarsfältet. Och det ska innehålla med god jul. God jul. Alltså ordet god jul ska vara med i rimmet, fattar ni? Oj, nej, jag får något julrim då. Ja, något juli. Ja, vad fan, jag kan inte snacka. Ja, jävlar, alla får åka. Oh my god. Oj, jag såg. Ja, men du är klar. Nu är du klar. Challengen. Jag sitter bakom. En sitter bakom. Den här grabben är ju död. Alltså. Nej! Du är... Du är sämst! Varför hoppa upp på lådan? Okej, Lehti. Can you sing something to me? Hard rock, hallelujah! Vad var söt. Sitta är typ 25 band. Bara titta. Sitta med, vad heter... Vilka heter banden? Vad heter... Vänta, vad heter jag? Vänta! Jag vet vad de heter, vänta. Det är något sådär konstigt. Jag ska komma på vad de heter. Let's go, he's low. Men vart fuck är bomben? Aha, den är skit. One more. Men åh, självklart igen där. Vad heter de? Vad heter laget? Eller vad är bandet? Dead by... Alltså. Nej, men sluta. Nu ska jag googla. Ja, gör det, jag vill fan veta. Nej, Lord det är ju artist. Oh, just det, Lord. Lord. Eller vad? Nej, Iron Maiden. Vad fan de heter? Vad fan heter de? Kan inte uttala. Det är väl fan ett helt annat. Är det inte de? Det är de! Nej! Jo! Didi. Kom, Sampe, kom, ställ dig på mitt huvud. Nej, men nu vinner vi. Sluta trolleria. Nej, jag trollar. Trolleria. Det var ett nytt ord. Kom, hitta mig för Iron Maiden. Vänta, han kommer mitt. Oh,
De kommer, två stycken, en till. Oj! Herregud, de omringade dig. Iron Maiden heter den. Nej! Jo! Nej! Det är de! Det är AC/DC. AC/DC. Är det tumme huvud? Metallica. Vad går låten? It's my life. Är inte den vi snackar om? Nej. Vi snackar om hard rock. Hard rock, hallelujah. Åh, just det, men det är Iron Maiden. Nej, asså. Oj, jag fick han göra smoken. Fucking Edward alltså. Fan vad fint. Oj. Oj, let's go, 15-5, let's go. Fan, du är fan bra med Technio. Tack. Det är en helt annan låt. Det är den vi har sjungit på hela dagen. Nej, det är, nej. Alltså. Det skulle inte ha gjort, för det är helt fel. BN. Tänk för hel... Vad? Det är... Sista B. Bra. Knife him. Han vet att det är sista rundan, va? Ja. Men jag när han skivar. Men oj, vad dåligt. Aj, GG, vi var. Woo! Jag rankade, ja det är nice. Fan vad tungt, jag kom trea över Ryssland. Jag är glad. Mac Family där på raden. Ja, men jag är skitglad. Det kunde inte gått bättre. Så det här är värt en tumme upp. Alltså, fan oj. Vad lätt! What the fuck, vad var det här för game? Boys oj, and det var grills. Väldigt lätt. Det var väldigt lätt. Må jag säga. Jag tackar för allt för den här videon. Hoppas ni diggar den. Glöm inte att ge videon en tumme upp. Prenumerera på kanalen om ni redan gör det. Glöm inte att följa min Instagram, Twitter och min Snapchat. Allt finns i beskrivningen. Annars är jag samplar V2. Tack till MacFamily som är med. Får jag säga en sak? Ja. Får jag säga två saker? Ja. Följ mig på Instagram, Anton Axbom och Ludde Sellow. Ni får fortsätta se video av kväll. Och glöm inte att kommentera någonting med god jul och vår fett king. Så hörs vi och sen i nästa video. Peace out.